Nu är vi på Silvana. Silvana! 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 Vänt här innan jag dör. Kasta vita rosen som att det var vinstnär. Skär ut kaffe nu, vi spetsar till med tripar. Sluta kriga, börja leva, vi ska ändå ta. I sitt eget hem. Nej, och jag bara, jag ringde upp till dig, jag vaknar. Jag ringde aldrig. Nej, men shit, det gjorde du faktiskt inte. Sen så drog vi till Stockholm. Vid Stockholm, vid 5. Så vi kom hit vid 6 och tog spårvagnen till Grönan. Betalade inträde och sådär. Så blev det skitkul och vi hade jättebra. Maria fick inga sina remmar. Jag fick inga godisremmar och jag blev väldigt ledsen över det. Hon var jättetaggad, sitter där och väntar på att Anna ska träna. Ja. Typ klockan, jag vet inte, 6:30. Du vill jag ha remmar, jag vill ha donuts. Ska vi åka lite? Ja, alltså det blev inga donuts, det blev ingen åk. Ingen färd. Remmar. Så att 50-50 blev det. Om man ska lägga lite toast på dagen så var det väl ändå 5 av 5. 5 av 5 toast för att jobba med dig. Och vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi gå och köpa lite mat. Så vi ses då. Hej då! Det blev det här. Sen blev det även. Alltså 10 av 10. Nu sitter vi här för att jag är så sjukt trött. Vad sa du? Jag har bara 2%. Eller en halv procent. En halv procent. På min mobil. Men är du jätteful? Grejen är att om... Jag har ont i min arm. Att om någonting händer mig så kommer ni aldrig få veta. För att jag har inga batteri på min mobil. Så ja. Hur känns det då? Du, polisen kommer komma. Till mig? Nej, till mig. Hon bara, innan, alltså, tycker du säger. Precis innan du dör, eller? Du kommer bara, my last wish. Is that Anneli needs to know that I'm dead? Ja, men det är jättekul. Kul att hon är jättekul att hon är död. Jättekul, tänkte jag då. Det kommer bli kul. Nu är jag jättetrött, så vi säger godnatt här. Eller? Godnatt. Ja, vad ska vi göra idag? Jag ska hem och sova, vad du? Jag ska hem och sova.
Vad var det ifrån? Jag kommer inte ihåg. Vad hade hänt? Jag menar, jag tror det var kvällen. Vad är det då? Jag började gråta en gång, så jag sa pu-pu, men jag sa grät. Du grät, och jag sa pu-pu, men jag tyckte det lät som pu-pu. Jättekul, och jag bara pu-pu. Och så blev det grejen, så det var andra bara 10 av 10. Det är synd att man är kortslov. Om jag blir känd så ska jag bara köra och tala. Alla korta. Vadå? Vadå du? Det var, jag sa om jag blir känd och du bara alla korta. Man bara, va? Jag säger så här om jag blir känd. Okej. Så ska jag säga köra ut till alla korta personer som inte har sett hälften av världen. För att det finns en hel värld som inte vet. Ja, men då kanske du kan ta en steg. Du, ska jag gå runt med steg? Ja. Ska jag gå runt med stiltor? Ja. Men jag tycker inte så, för du gör ju det. Du är precis lika som jag. Oh my god, jag är med mig. Vagn och plattform när du stiger av. Tänk på avståndet av solidaritet och rasister när du stiger av. Va? Nej, det var en bra konsert. Vi stannar såhär. Jag glömde bort att tänka. Det var bra låta, bra intro. Var det du tyckte var bra? Hon tyckte alltså att introt var bra. Alltså, jag började gråta. Nej, men det var jättefint. Jag grät på Håkan när jag var på Håkan. Men jag gråter typ aldrig. Hur som helst. En gång med dig, men det var där. Ja, okej. Det var hemskt. Alltså, det var typ såhär, ni har sett den här bilden på den här morfar som hade gjort 10 hamburgare. Eller vad det var. Nej, jag hade gjort 12 hamburgare, ja, och sen, för 6 stycken ja, barnbarn. Och bara... Nej, men alltså, det är inte jag! Förlåt! Nej, men jag... Först, nej, jag bara gjort en gång med Maria. Och det var den här sista bilden som... Den morfar hade gjort 12 hamburgare och det var bara en som kom. Alltså ett barnbarn. Ja, han hade 6 barnbarn och det var bara ett barnbarn som kom. Jag tyckte det var jättesorgligt. Men hallå. Men såg man hans ledsenhet. Det var alltså ja, bilden. Ja, fast for your information så kom sen barnbarnen senare. Vänta. Nej, barnbarnen kom senare. Ja, men vadå? Ja, men det var så mycket hat och jättekul. Jag bara, haha. Vadå, haha? Men han hade verkligen haft en kväll. Han träffar kanske sina barnbarn typ såhär varannan månad. Men tänk så här. Den personen som kom, fattar du hur mycket hamburgare hon fick? Eller hen fick? Du, that's love, man. Han har stått och... Han har stått och stekt dem! Han har stått såhär! Och det är så gott såhär! Jag tror inte han går såhär! Han har tagit sin tid. Han har gått och köpt lite hamburgare, lite bröd, lite sallad och sånt där. Och sen har han gått till liksom han har stekt med kärlek. Han har gått och lagt på lite olja. Han har stekt med kärlek. Och han har vänt dem. Kommer de in? Jag tycker att det taskigaste är att de inte har sagt att de inte ska komma. Och sen så steker han alla hamburgare. Och klart alla hamburgare. Och sen så kommer de inte. Och sen luktar det. Varför sa de inte det innan? Sen luktar det bränt i hela lägenheten. Och sen luktar det bränt i hela huset. Men jag kanske hade djur. Jag kanske inte tillät det. Hur som helst, the moral of the story is hans barnbarn kom och hälsade på sen. Och så tog hon family picture och han blev jättekänd. Vi köpte alltså en och en halv liter istället för att köpa en liter. För att spara pengar. Men vem? Det här är reklam. Men, ja, det är sant. No commercial. Du borde veta det som en film. Jag vet det. Du vet ju obviously. Idag hade vi nationella. Idag hade jag nationellt prov i engelska hör- och läsförståelse. Och jag kan då meddela för er att det som vi fick höra och läsa var inte engelska. Utan snabbt fråga. Det var... Konstaterat, du hade HD. Det var en kille i vår skola. Som jag tänker inte nämna honom. Men han satt alltså bredvid mig. Och det här var han. Under hela provet. Alltså jag trodde jag skulle få flipp. Och det var bara en liten kartongbit mellan oss. Och då tänkte jag, men varför har ni kartongen mellan er?
för att vi inte har råd för riktiga skärmar. Vadå? Har du skärmar från kvällen? Nej, men brev oss mellan oss så att vi inte kan forska. Va? Och då, vad har ni? Ingenting! Men ni suger. Nej, vi är ju bättre än er, men ni är den, eller är lite ny på er. Och en lärare lite på oss. Du ful. Sen... sen så... nu är jag så offended. Sen så satt han där och snorade. Och jag har inga problem med folk som snorar, men folk som låter när de snorar. Det är en helt annan grej och en helt annan nivå. Och då kände jag att jag blev lite väldigt mycket sur. Så när jag, när alla andra var klara och det var 10 minuter kvar på vår provtid, så satt jag där och hade bara gjort hälften. För att den där mannen, killen, skulle hålla på och sora. Jag tänkte nästan ge honom ett papper och bara, det är lika bra att du snyter dig. Snälla, men det gjorde jag inte. Så sen när vi hade hörförståelse så flyttade jag en mil ifrån honom. Det står nästan Anne Lind här. Det står Anne! Nu står Ani. Okej, men här står A. Nej, det står Amme. Tros, vad står det? Det står ju nästan Maria. Nu ska jag ta den. Precis här. Akta skorna nu. Ja. Nej, men nej. Om vi tar det lite. Nej. Så du. Aj! Okej, kom bort. Man bara, det var så sikt. Vilken av gången? Han andas på min kropp. Hjälp! Hjälp! Tror jag fel? Tror du det? Nej, alltså, eller så har jag tagit ecstasy. Det går upp 4 grader. Jag har inte tagit ecstasy, det är ganska lugnt. Jag drömde faktiskt om att någon hade skrivit mig droger på den här konserten. Och att ni skulle få hem mig. Du fick skriva till mina föräldrar. Hur som helst, men det var väl denna dag. I hope you enjoyed it. Prenumerera. Hur som helst, Pia. Pia med oss. Pia kan vi köra. Det var bra. Pia på oss och sabba. Pia på oss och sabba på oss. Och det är subscriba. Nej, men subscribe och prenumerera är samma grej. Och till subscribe. Subscribe på oss och kommentera in the... Nej, kommentera inte. Nej, alltså lämna inte kommentarer, för vi kan inte läsa. Det är svårigheter i... Du var svårighet, jag är en skit. Icke-fungerande person och individ. Det är väldigt svårt för henne att... För mig? Kan du hålla den här? Det är jag som är den mest fungerande här. Det är väldigt svårt för henne att fungera som individ. Subscriba och kommentera inte för att vi inte kan läsa. Vi kan läsa men vi pallar inte. Okej, subscriba och kommentera inte. Men om ni vill, just det, om ni vill att vi ska göra någonting, kommentera. Kommentera inte, men om ni vill att jag ska göra någonting, kommentera. Så kommer det bli skitbra. See you in prison. These Tumblr girls with skinny waists and drug habits. Pretty faces, love status. She acts as if she's the baddest. Man, I swear she's just like tons of girls. She expects the free drinks.